Hej och välkomna till Moderaterna i Stockholms stad och läns studio. Detta är den nya M-vloggen som kommer ersätta den gamla M-bloggen. Och mitt namn är Emma Jogic. Veckan som varit har präglats av diskussioner i Stockholm kring nya parkeringsregler, tomthyror och Miljöpartiets korruptionsanklagade ordförande i Spånga-Tensta stadsdelsnämnd. Vi börjar med tomthyrorna. Socialdemokraterna vill höja dessa för bostäder som står på kommunens mark. Och för en vanlig lägenhet kan detta innebära en höjning på upp till 15 000 kronor per år. Samtidigt så höjer Socialdemokraterna skatten för en helt vanlig Stockholmsfamilj med 20 000 kronor. Detta är inte lite pengar. Utöver det så har de också höjt parkeringsavgifterna i hela staden. De har försämrat parkeringstiderna och nu funderar de på om de ska slopa boendeparkeringen samt införa en extra skatt på parkerade bilar. Blir du också trött på denna fordonsfientlighet? Kom till oss, hämta mer lappar som ni kan sätta på bilar och dela våra inlägg på Twitter och Facebook. Nu vidare till Spånga-Tensta. Moderaternas Dennis Wedin fick ta sig an en tuff debatt med Karin Vangård i stadshuset om affären i Spånga-Tensta stadsdelsnämnd. Hela debattvideon med dem hittar ni på våran Facebook. Nu vidare till våra föreningar. Det har kampanjats väldigt mycket runt om i länet, vilket är jättekul. Kampanjerna har bland annat ägt rum i Sollentuna, Täby, Danderyd och på Norrmalm. Våra fantastiska föreningar har också värvat många nya medlemmar sedan årsskiftet. 275 i staden och 375 i länet. Och ökar vi takten ytterligare så kommer vi att öka vårt medlemsmål 2016 och det vore förstås grymt. Ett annat tillfälle att värva mycket medlemmar och prata politik på är förstås höstkampanjen. Den börjar den 17 oktober och håller på till den 30 oktober. Temat för länet kommer vara plan för ett starkare Sverige och temat för staden kommer vara för ett Stockholm i toppform. Vi ser fram emot att träffa så många som möjligt av er när vi är ute och kampanjar för ett starkare Sverige och för en ny regering. Följ oss i sociala medier för fler klipp. Vi ses!